Hallå där, välkommen till Göteborg, höll jag på att säga. Till den svenska ölkanalen Över ett glas. Idag ska vi dricka en Papa Nero Barrel Age Series. Den är seriös. Ni förstod vad jag menade, eller hur? Så är det. Och dessutom har de en tunna där så att man ska vara extra tydlig. Aged in bourbon barrels, dark, thick and creamy, Ritual Lab, brewing and growing. Okej, okay. Ja, det är bra att de gör det. 12,5% står på någon form av italiano där och så. Och jag kör väl min fusklappa en gång. Jag kommer svära åt den här. Det är ju sjukt snyggt med de här. När de är typ vaxade, det är inte vax, det är ju fuskplast. Men det är svårt, jag kommer svära lite när jag öppnar den, men den får ni ta. Ska vi se, men inte, jag ska inte välja. Russian Imperial Stout från Ritual Lab, 12,5% dark thick and creamy, köpte in på importgrupp från Lazio i Italien. Lazio, Italia, yeah. Vi har ju ett lag där, ljusblått. Det vet man. Jag drar det på en gång. Antiappsnittet ligger på 3,34. Där båda är gott. Nu ska jag svära lite åt det här, för det är alltid mycket. Den här är ganska skarp. Nej. Det här är ett gissel. Det är skitsnyggt, men det är också många svordomar som... Jag ser i alla fall fram emot den här. Ja, vi kan vänta i 3,5 timmar. Mina favorit Imperial Stouts har oftast varit Russian Imperial Stouts. Ja. Den här är dessutom bryggd med maltodextrin, vilket gör att den kommer förmodligen vara thick. Som fan. Så, det här är lite meck, men den som... vi släpper den. Svart bottle cap. Det vet vi ju inte eftersom den är inplastad. Servera fluffan först. Mörkt skum. Thick as hell. Ser vacker ut. Tack. Jag själv dricker ur tyckebägare. Varför? Ja, för att det är väldigt många glas som står i diskmaskinen. Jaha. Ritual Lab. Papa Nero. Barrel Age Series. Känner jag lite rökighet här också? Kanske. Jag känner ju mest choklad. Typ mörk choklad. Alltså jag har ju inte sköljt ur glaset. Kan det vara så att jag känner från det här... Får jag lukta på det? Jag kommer inte ihåg om jag sköljde ur glaset. Jag drack en rökig för ett tag sedan. Det skulle kunna vara samma glas. Nej, det är samma. Det är inte... Nej, det var inte det. Förlåt. Ja, då tycker jag det finns lite rökighet. Jag tycker mig förnimma att det kommer dyka upp lite bitterhet. Jag vet inte. Vi kör bara. Hej. Känner du thicknessen? Ja, den är där. Maltodextrin. Sen finns det viss sötma. Jag känner att den värmer. Men det är inget som sticker ut. Mm. Det måste det inte vara. Nej, men det här var väl...
en barrel aged Russian Imperial Stout bara. Det var ju en så här vanilj, tonka och choklad, jada, jada. Och det är precis vad vi får. Mm. Det är precis vad vi får. Du känner... Men det är den här ölstilen som fick mig att börja dricka stouts. Alltid Russian Imperial Stouts. Och det är ju en episk stil. Dark, thick and creamy. Kan vi skriva under på det? Ja. Ja, så är det. Det här är ju, det är ju en kanonöl. Det är det. Den här är ju spot on stilmässigt. Den är... Mm. Ja, smaken är där. Thicknessen är där. Den är krämig. Det är... Jag hittar ju ingenting att gnälla på egentligen. Jag känner ingen spritsmak heller, men jag känner att den värmer. Ja, ja, men det, vad sa vi? Den var 12,7, vad sa vi? För att vara 12,7 så hade jag ju nästan förväntat mig mer. Den känns ju, ja, tunn är ju fel att säga, för den är ju inte tunn. Men för 12,7, det känns ju inte som 12,7. Det kunde ha varit 8. Nej, jag tycker den här känns som 12. Tycker du? Mm. Det tycker jag. Många av de stoutsen och barley wine som vi har druckit idag har varit 14-16%. Eftersmaken, ja, men inte mouthfeelen. Den känns... I munnen känns den tunnare. Eftersmaken känner du att den är lite mer löd. Ja. Ja, det tycker jag. Menar du tunnare alkoholmässigt då? Eller nej, smaka... Du får inte samma... Du får inte samma smakbomb i munnen. Eftersmaken, absolut, då känner du att det är lite löd i den, så att säga. Men inte i själva... Du får inte den smakexplosionen i munnen som att det hade varit en 12,7 som det nu är. Den känslan får du inte direkt i munnen. Och det är inte bara en dålig sak. Nej, jag tänker också om det är en basic stout utan en massa smaksättningar och grejer. De blir ju aldrig så här chosmisk in your face. Nej, så är det. Så är det absolut. Jag tycker den här är svinbra. Det tycker jag också. Ja, och som sagt, det är hårklyveri. Det är en kanonöl. Det är ingen snack om saken. Vad sa vi? Jag sa 4-35, va? Ja, det gjorde jag. 4-35, allt det här snittet. Är det rimligt? Ja, det kanske är. Kommer jag hamna lite högre? Ja, det gör jag nog. Det är inte en femma. Det här blir min fjärde 4,75. Jag vet inte. Det är ändå bra kväll när man har klappat in 4 eller 4,75. Då är det ändå en bra kväll. Ja. Och hon har ju då sagt 4,75. Är jag också i de trakterna och harvar? Ja, det är jag. Jag vet inte. Hittar jag någonting att gnälla på med den här? Jag tror inte det. Jag tycker att det är en fin smekning. En stout smekning. Den är tjock, den är fyllig, den är härlig, den är krämig. Jag tycker man känner fatet. Känner det träiga från fatet, tycker jag. Nej, inte på ett snarande sätt. Nej, absolut inte. Nej, och det är det jag säger. Varför är det inte en femma? Vad stör mig? Nej, men man vill bli blown away och där blir jag inte. För en helt, helt basic stout så blir jag blown away om den här. Ja, jag köper ditt resonemang, men jag kommer inte... Det är inte femma för mig. Det är det inte. Men för mig är det det. Ja. Det är stilmässigt femma. Och jag säger inte att du har fel, för du har ju... Ditt resonemang håller ju hela vägen. Det är inga konstigheter. Det har du helt rätt i. Men nej, jag är inte en 12,5% kosmisk... Nej, men jag... Och som sagt, vi är ju inne på jävla hårklyverier. Jag kommer ju hamna naturligtvis precis strax under
Men det är ju kanonöl. Hon sätter 5 och jag kanske 4-8 för ni. Vi får se. Det är oviktigt. Det är naturligtvis en kanonöl. Var det här den som var Bourbon Barrel? Ritual Lab. Ja, det var Bourbon Barrel. Absolut. De har absolut en Lafroy Barrel Aged också. Och Cognac Barrel Aged. Ja, det låter ju jävligt spännande. Ja, jag är supersugen på att testa den som är Cognac. Såklart, såklart. Ja, vänta, jag ska gäspa. Det är en kanonöl. Ingen snack om saken. Jag hade väl haft... Det är så jävla otacksamt att säga. Jag hade väl haft lite mer. Det är inte en femma. Det är en kanonöl. Vi hamnar strax under. Hon sätter 5, jag sätter... Jag vet inte, jag ska fan fundera innan jag checkar in. 4-7, 4-8. Det är en kanonöl i alla fall. Tack så mycket. Pappa Nero! Tjena! Thank you.